Hej allesammans och hjärtligt välkomna till marknadens fräschaste 240. Det är avsnitt 240 utav slashat.se, din machete i teknikdjungeln. Vi är i full gas kan man säga, det är inte en sån där trött start på slashat som, nej, vi är inte så trötta oftast. Vi är ganska så taggade med försnack och sånt, men idag har vi faktiskt haft ett Apple-event precis i ryggen. Vi hann knappt, jag har faktiskt inte ens stängt av feeden, jag har bara kört på och så dragit på att spela in. Och vi är klart upp i varv, både jag och Tommy, och är redo att rapportera inte bara vad som hänt på Apple-eventet utan även veckans gångna intressanta nyheter. Tommy, du är ju du satt ju med kreditkortet redo inför Apple-eventet. Är kontot tomt? Alltså, först måste vi belysa det faktum att vi är Sverige eller marknadens fräschaste 240. Det är vi. Ja, det är säkerligen, det är en bil va? Ja, det är en gammal Volvo. Ja, just det. Jag tyckte jag kände igen numreringen där. 740 GLE hade mina föräldrar när jag var liten. Ja, det är en fin svensk klassiker som inte sticker ut i någon riktning. Och därmed tilltalar alla utan klass och stil och karaktär. Exakt så, ja. Mycket riktigt. Så har jag förelämpat större delen av Sveriges medelålder. Något åt det hållet. Övre medelålder till och med. Nej, som du sa det Jesper, jag har ju varit väldigt taggad för att köpa mig en ny Mac Mini. Men jag har börjat tänka nya banor. Det här PC verkar ju intressant. Det ska jag bara med. Oh, jag hade dig i greppet, men jag är på väg att tappa dig. Vi är ju oerhört taggade, eller vi är väldigt glada för alla nyheterna som har kommit, men det är en nyhet som lyser med sin frånvaro. En ny Mac Mini med Haswell och bättre GPU. Det vi har väntat så länge på för att kunna faktiskt bränna lite av de här pengarna som vi har lovat från vårt donationskonto på en ny dedikerad maskin att sända ifrån. Så nu får vi fundera på hur vi gör här. Vem vet, det kanske glider upp en smyguppdatering här när som helst. Jag vet inte. Jag tror inte det. Men ja, det är en diskussion vi kanske ska ta off air. Vi har ju nästan hunnit gå på toaletten. Vilket vi har hunnit. Men hör du, Tommy. Mm-hmm. Vad ska du prata om idag? Jag ska prata om, och såklart så kommer det bli lite Apple från båda håll, huvudsakligen Jespers håll naturligtvis, men jag kommer prata om lite andra ämnen, som sa, vi kör ett vanligt slashat här nu. Jag kommer prata lite om att en väldigt känd skribent för New York Times kommer gå till ett företag som vi alla ansåg var, hade gått AOL-döden till mötes, men på något sätt har kommit tillbaka lite inom relevansen. Jag, Tommy, har provat Aviate för Android och har diverse funderingar och åsikter om det. Sen har Google i Sonica bestämt sig för att ta bort risken att bli dedosad som ideell förening, eller kanske att man vill sprida hur ska jag uttrycka mig? Google har bestämt sig för att skydda folk mot DDoSar, eller DDoSes, den distributed denial of service attacker. Mer från mig, och det är bara 3-4 av 5-6 ämnen som kommer ikväll. Jeppe, vad har du i din göttepåse? Ja, han precis loggade in där. Det är verkligen att ta, man lägger spåret här med allt eftersom tåget går liksom. Jag ska prata om hur gamla vicepresidenter ser till att hålla terrorister borta från deras trådlösa nätverk. Och det är inte vilket trådlöst nätverk jag pratar om. Och Twitters hashtag music går lite sådär. Skriver också träda på vad de tänker göra åt. Och så är det ju så att vi vet om att PS4 kommer att presenteras eller släppas i Sverige lite tidigare än Xbox One. Men är det verkligen en bra sak? För just nu så dras PlayStation 4 med lite problem som den inte kommer att tycka om, i alla fall inte kunderna. Och så ska vi också prata lite om Steam OS. Och naturligtvis en full debrief av allt som har hänt under Apple-eventet här idag. Just så är det. Men det är hög tid att gå rakt in i show, och vi går väl ett tjänstefel, Jeppe, om du inte börjar och bara lätt och enkelt recappa. Vad var det precis vi såg från Cupertino i Kalifornien och Apple?
Ja, det är ju en helt normal eventförfarande från Tim Cooks och gängets sida. En och en halv timme ungefär, där temat var satt till We Have A Lot To Cover, vilket de faktiskt hade. För det var väldigt mycket saker som presenterades, och de gick igenom hela Mavericks som släpps idag. Den ska inte just i talande stund finnas tillgänglig på App Store, men är väl dyka upp när som helst. De presenterade Mac Pro lite mer i detalj och prissättningen. Och när den kommer att komma i december. Något specifikare än så gick de faktiskt inte in på. Svenska priserna har jag faktiskt inte hunnit få fram, i och med att den inte går att beställa riktigt ännu. MacBook Pro Retina-serien har också fått en liten uppgradering. Det är Haswell-processorer och allmänt bättre prestanda på flerplan. De har fått PCI Express-baserad flashlagring. Naturligtvis det här Iris-chippet som kommer i samband med Haswell. Bättre batteritid naturligtvis, och även lite bättre priser enligt dem själva. Det vill jag först ta reda på om det faktiskt är sant. Jag är inte helt säker. Priserna för de här, jag vet att 13-tummaren börjar på 11 995, och den 15-tummaren börjar på 18 495. Det här kan jag också meddela betyder också att MacBook Pro utan Retina 15-tums åker ut ur sortimentet. Nu finns det bara en instegsmodell utan Retina, och det är 13-tummaren på 2,5 GHz. Den finns för 10 995. Där någonstans kan jag tycka att det kan lika gärna vara bra att slänga in en extra tusing för en Retina-skärm. En personlig reflektion. Jag lyckas försöka klicka mig här, men nu hittar jag faktiskt de svenska priserna på Mac Pro. Den börjar på 27 995 och sen kan du nog bygga på den i all evighet. Just nu går det inte att bygga den upp i pris. Så att, i alla fall från 27 995 för Mac Pro. Sen pratar de om att Mavericks, för det första, det glömde jag säga, kommer vara gratis. Och det är inte dyrt. Det är inte dyrt. Det är nästan så billigt det kan bli, förutom att man eventuellt skulle få pengar. Men gratis var nästan det stora temat här, för det var väldigt mycket saker som var gratis. För iLife fungerar gratis till alla iOS och alla Macar. iWorks med helt uppdaterade appar också gratis för alla plattformar och även via webben, med där du kan köra sån collaborative samarbeten via nätet mellan native appar och webbappar. Och sen så sakta så tog vi oss in på iPaden, och där så lyckades de hålla en produkt. Det var rätt länge sedan de lyckades hålla en produkt helt hemlig. Mac Pro var väl inte där ute och snurrade i eten heller. Den var också helt okänd när den kom. Men iPad Air ser ut som en förstorad iPad Mini helt enkelt. Eller en iPad fullstorlek med smalare kanter att hålla i. Och den säljs tillsammans nu med iPad 2. Så att av de stora modellerna så är det alltså, om man ser på dem i den ordningen de kommer, iPad 2 och iPad 5 som finns till salu. Där 5 nu får utgöra iPad Air. iPad Mini fick också den så efterlängtade Retina-upplösningen. Och den ersätter inte den tidigare, utan kompletterar och blir någon sorts premium-variant utav den första iPad Mini som släpptes för ett år sedan. Även dessa priser har jag inte hunnit få fram, Tommy. Vi skulle behöva den här stunden att känna oss fram, eller i alla fall ta fram de svenska priserna när de ändå finns. Det ska vara live and direct, Jesper. Ja, men om du vet när du freestylar, så ska jag ta fram varenda iPad-pris som finns. Jag kan prata lite om eventet som sådant naturligtvis. Det var ett traditionellt Apple-event. De hade lagt upp det precis som vanligt. Det var i början siffror, dänga lite åt Android-hållet. 61% eller 64% kör iOS 7 idag, vilket är superimponerande naturligtvis för att ha en ny version av ett operativsystem av någon kaliber ute på marknaden. De gick vidare sen och pratade lite om Mac-hårdvara, som Jeppe gått igenom där, de olika produkterna har lanserats. Men också en intressanta grej som faktiskt presenterades, det var ju som Jeppe sa att iPad Air, jag får nog lära mig att säga det ordet, ersätter väl egentligen den stora iPaden. Och sen så har vi minin med Retina. Sen så gjorde kanske Apple ett misstag som de tenderar att göra, eller misstag ska jag inte säga, det är säkert intressant för några individer, men de är nog räknade på en hand. De sitter och demonstrerar iWorks i 20 minuter
och tycker att det här är jätteintressant. Och det var klart, det var lite skratt från publiken, det var väl lite roligt upplagt, men i det stora hela kändes det väldigt, väldigt, väldigt segt att titta på. Som tur var så körde vi lite ny teknik det här året, eller den här gången, så vi faktiskt pratade ovanpå deras live-feed, så att jag tror att det blev lite underhållande i alla fall för alla lyssnare och tittare som var med och tittade tillsammans med oss. Men alla vill ju veta om priserna, Jesper. Det är ju key på något vänster. Yes, och då började med att iPad Mini, den som släpptes för ett år sedan, idag kostar 25,95. Och den nya med iPad Mini med Retina-skärm, den kostar ungefär en tusen extra, 34,95. Det är ganska exakt en 900 extra. iPad 2 börjar på 35,95 i alla fall från Apple. Jag tror man kan hitta den billigare. Den har ju hängt med ett ganska bra tag idag. Och iPad Air, den nya, kostar från 4,395 kronor. Så det är så. Så det är så. Vill du ha haft en kommentar där? Jag hade egentligen inte kommentar där. Utan bra. Då har vi priserna klara för oss. Var det något mer, Jesper, just runt omkring eventet där som vi borde ta upp? Mac Pro nämnde du förbifarten där, va? Ja, alltså dyr och snabb. Och inte för oss. Ja. Och jag vet inte, det här tog vi faktiskt det försnacket. Jag vet inte om vi kanske tog det i början. Att Mac Mini faktiskt inte har dykt upp. Det är bummer. Ja, det var lite skämtsamt genomgående tema för mig, att jag hoppades på att varje gång skulle de bara prata om Mac Mini, och vi skämtade lite om att de faktiskt nämnde ordet Mac Mini, och det gjorde alla jätteglada, eller gjorde mig jätteglad att de vet om att den produkten fortfarande finns i det här sortiment, att den inte är bortglömd. För mig så är Mac Mini en väldigt, väldigt bra, ska man säga, desktop Mac, så att säga. Om man inte vill ha skärmen inbyggd i datorn, så finns det egentligen bara Mac Mini som alternativ. Förutom kanske då Mac Pro, som inte är helt konsumentvänlig i prissättning i alla fall. Och egentligen inte i speckar heller, om jag ska vara ärlig. Så att, lite skämtsamt naturligtvis med Mac Mini, men saknades lite. Jag hade nog velat haft den idag. Men så är det, Jesper. Man kan inte få allt av Apple. Nej, kan man inte få. Och lite mer där utefter så får vi nästan känna på det. Man brukar behöva sova lite på saken. Så kanske vi kan diskutera det mer i något annat avsnitt. Nu har vi ändå bränt en liten stund här. Frågeställningen då, Jesper. Vi pratar ju om lite skämtsamt att hålla i kreditkort och kasta pengar på skärmen och allting. Finns det någonting här som du har sett ikväll som du bang boom headshot kommer att köpa? Ja, jag har redan beställt. Att det har gått fort. Vad beställde du då? Jag tog en maxad Retina Pro. MacBook Pro Retina, okay. 50 tummare. Den har jag gått och väntat på sen i somras när jag sålde min Air, och den ska jag även ersätta min iMac. Ja, just det. Vad får man punga ut för en maxad Mocha Fresh? 29,995. Så det, ja, det springer det sticker iväg lite, det gör det. Men ja, det ska vi nog hämta hem. Ja, nu har det ju för jobbet, för huvudsakligen för dig som producent. Så att det är pengar som du investerar för att tjäna tillbaka, så att säga. Ja. Om, kan man säga. Ja, det blir nog en iPad Mini Retina för min del. Ja, när min, jag skulle vilja ha en iPad Mini med 3G, och då kanske det är dags att köpa en, och då får det väl bli Retina, så får jag ha min wifi iPad. Ja, jag får fundera lite vad jag ska göra där. Vilka ilandsproblem vi har, Jesper. Ja, verkligen. Någonstans så känner jag väl ändå att Fabian, man vill nog kanske fingra lite på en Air. Faktiskt. Alltså iPad Air. Istället för att köpa minin. För att mitt stora problem med den gamla iPaden, får man kalla den för nu då, det var att den var lite tung och lite klankig. Om den här lilla rackan är så lätt som de säger att den är, så kanske det... Ja, de gör det inte lätt för mig. Nej, Apple. Det gör de inte. Ja, vi får suga på den karamellen och gå vidare med andra ämnen. Och det blir väl jag då. Kan jag tycka. Microsoft har ju valt att, eller har ju gått ut med att från och med den 8 april 2014 så slutar Microsoft stödja Windows XP. Vad betyder sluta stödja? Jo, ganska exakt vad det låter. De slutar uppdatera Windows XP. Varken säkerhetspatchar eller funktioner kommer att skickas till operativsystemet efter detta datum. Google däremot, konstigt nog, har faktiskt, inte så konstigt egentligen om man tänker på det, har valt att dock att extenda eller utöka sitt stöd för Windows XP till april 2015. Ja, lite drygt ett år längre än vad Microsoft själva väljer stöd sitt eget operativsystem. Mark Larson, teknikchef för Google Chrome, säger i ett blogginlägg att
ja, att det är viktigt att hålla ordning på säkerhetsuppdateringar på, i sin webbläsare, i synnerhet då kanske för Microsoft XP. Och det är förmodligen så att många delar av världen som fortfarande kör Windows XP kanske inte har 100% virusskydd, eller ska jag uttrycka mig, kanske får virus mer ofta, så att säga. Och då är det viktigt för Google att deras Chrome-browser ska vara uppdaterad och klar. Så lite roligt på Ray.se, men Google stödjer Windows XP längre än Microsoft. Det är en kul rubrik, Jesper, men det säger väl kanske ett annat. Men Microsoft måste väl släppa någon gång? Ja, har inte de putten här framåt i all evighet nu? Något år eller två, tror jag. Men det har väl egentligen bara att göra med att ingen annan av deras tre operativsystem de har släppt sedan dess har kommit i närheten av att sno den marknadsandelen. Folk vill inte uppgradera, helt enkelt. För många system är byggda på XP. Ja, men så är det. Och speciellt i Asien, som jag har förstått det, så är det väldigt, väldigt mycket Windows XP. För att, och det tror jag har att göra med piratmarknaden, om inte jag minns helt fel. Men förmodligen, å andra sidan, har du en piratad Windows XP så har du förmodligen stängt av Windows Update oavsett. Så att, då gör du verkligen från eller till om Microsoft slutar pusha updates. Det blir den XP-versionen. Ja, då lever man farligt. Då är det hög tid att välja alternativ plattform om man inte vill uppgradera. Ja, det ligger något i det. Ja, men det var lite, en liten kurtis till nyhet, Jeppe. Vad ligger näst i din påse? Jo, vi ska prata om Dick Cheney. Det är nog första gången han dyker upp i ett slashat ämne. Och vem är den här man? Jo, han är George W. Bushes. Just det. Jag vet inte, säger man så? Busharen. Ja. Ung Bush, Bush junior, hans vicepresident. Den här killen Dick Cheney, han är lite orolig för terrorism, så till den milda grad att han valt att stänga av den trådlösa funktionen i sin pacemaker. Och det är i 60 Minutes som kommer att sändas här inom kort, där han avslöjar att han blir allt mer orolig för de här möjligheterna att påverka en pacemaker trådlöst. Och flera forskare har varnat för de här möjligheterna. Och här kommer en liten spoiler för er där ute som inte har sett något avsnitt av serien Homeland. Det är inte en superspoiler, men den här sortens... Jag överlever här borta. Ja, jag hörde. Den här sortens hack har förekommit i Homeland. Och han kanske har sett det här och blivit lite nervös. Och då kanske man undrar, varför har en pacemaker en trådlös anslutning? Jo, Beats operation, så att säga, varje gång den blåskärmar och man behöver starta om. Sen har i och för sig forskare kommit på flera saker man kan göra för att höja säkerheten och kringgå de här riskerna genom att man blandar in biometri, vilket vi kan väldigt mycket om, Tommy. Och då är jag ironisk på ett sånt där göteborgskt vis. I alla fall att man på något sätt har något sorts genetiskt ID som gör att du kan inte mixtra med den där om du inte är på plats. Jag vet inte, inkopplad på LANet. Jag vet inte hur man kopplar in sig i övrigt där. Men, och det här, visst, vi pratar inte så mycket politik och andras pacemakers sådär jätteofta, och det är väl inte särskilt slashat relaterat. Men i framtiden, vi lever ju liksom i någon sorts vision att Google Glass är en del i våran framtida, det här, hela det här wearable computing. Och att så småningom kommer vi börja plugga in saker direkt i kroppen. Men då, alltså, vi har ju virusproblem idag, och det spelar ingen roll hur säker man är, så är man aldrig helt säker. Det finns ju en viss risk att börja koppla upp sig själv rent genetiskt. Där har du ju din drönare, alltså biodrönare. Bara koppla på ett helt landskap. Ja, alltså det är ju det här vi skämtsamt pratar om med Snowden där, att det man ser i film, det verkar inte riktigt appliceras på verkligheten någonstans. För att hade Snowden funnits i en amerikansk deckarfilm, så hade han ju kolat vippen ögonaböj av en cyanidtablett, eller att någonting hade hamnat i huvudet på honom, lite snyggt producerat av CIA eller FBI. Eller CIA tror jag opererar internationellt. Men så är ju inte verkligheten. Jag tror inte våran gode vän, vad det är, Dick Cheney, behöver oroa sig för att någon ska hacka hans pacemaker. Det känns som att det finns en viss hybris inom amerikansk, inte både politik och samhälle, där man gärna håller sina invånare lite rädda. Det ska alltid finnas något hot om någon terroristhandling någonstans, för då lättare att motivera vissa handlingar som utförs. Så att, jag vet inte, jag vet, nej. Orolig. Men du är inte beredd att operera in första generationens early adopter dator som kopplas rätt upp i hjärnan, och så går det upp. Det är lite sådär som att koppla in en XP utan service pack 2 idag.
Om alternativet är liksom paj med en gång. Om alternativet är att dö, så ja. Ja, ja, men för att göra det själv mer liksom enhanced. Alltså det, man jag vill pratar ha zoom om... i ögonen liksom, men risken finns att någon tar sig in och tömmer hjärnan på minnen. Det pratas så mycket om exoskeletons, alltså att man har ett skelett på utsidan av kroppen egentligen inom militären huvudsakligen, eller även industriarbete, att du i princip kan lyfta motsvarande vad en truck lyfter idag med bara händerna, för att ha ett skelett på utsidan som hjälper dig att lyfta och slå i mikrobomen. Så att fast det där är faktiskt extern teknologi, intern, jag vet inte, fasiken Jasper. Nej, det ska mycket till. Vi väntar tills den första konsumentprodukten som går att faktiskt installera i kroppen dyker upp, så får vi se hur vi ställer oss till det. Ja. Säkerhetssynpunkter då kanske. Ja, det låter som en bra idé. Vi skjuter beslutet på framtiden. Det är alltid en bra lösning. Och frågan är vilka benefits det är. Ja, det måste vara Zoom. Jag vill ha Zoom. Ja. Bara det zoomar så är Jeppe nöjd. Zoom och lägre f-stops. Jag är mycket inne på ögonen här. Ska fota. Det är bra optik. Du vill kunna säga enhance i verkligheten och shit enhances framför dig. Ja, precis. Zoomligt. Ja, precis. Nej, du Tommy, nu har vi fjantat bort oss. Ta oss vidare till något riktigt, riktigt allvarligt. Oj, något allvarligt. Då får jag nästan hoppa lite i mina show notes. Nej, det är inte ett krav. Nej, men har jag något allvarligt? Nej. Nej, det har jag inte. Det är bara lättsamma nyheter idag. Stora nyheter från Nokia. Och då menar vi stora som fysiskt stora. Nokia hade ju ett event idag också. Visste du om det, Jasper? Jajamän. Det är ingenting du följde i natt? Ah, det kanske jag inte gjorde. Det var inte så att vi satt här med ett par pilsner och rapporterade om det, dessvärre. Dessvärre. För Nokia släppte, jag tror det var Nokia, heter det Connect? Nokia World. Nokia World. Ja, jag tror det. De släppte i alla fall, eller presenterade, tre nya Lumia-modeller. Den första heter Nokia Lumia 1520, eller 1520, men vi säger 1520, för det låter tuffare. 1520 är en 6-tum stor mobil och är den första som stödjer 1080p i Windows Phone-världen. Formen påminner förhållandevis mycket om 1020-modellen, men är då mycket större naturligtvis. Färgerna finns i röd, gul, svart och vit, och priset hamnar runt $750. Nu har varit lite slarvig här med specifikationerna som jag inte riktigt har skrivit upp. Men det var en Snapdragon i den rackan såklart. Kameran 20 megapixlar som jämförs då med 1020s 41 pixlar. Alltså resultatet ger dock bara 5 megapixelbilder i båda telefonerna, men övriga pixlar används då som att för att göra bättre digital zoom helt enkelt. 2 GB RAM, 32 GB utrymme och telefonen stöder micro SD-kort. Priset sägs ligga runt $750. Översatt till svenska pengar så blir det ungefär 7500. Nu skäller folk på mig, men Tommy, dollarkursen står inte 10. Men vi får räkna med lite tull och sen räkna med lite moms och lite annat smått och gott, så hamnar det oftast 1 till 10 egentligen. Så att kostar det 750 i USA så kostar det ungefär 7500 i Sverige. Och Sverige, en bra frågeställning. Kommer den till Sverige? När kommer den till Sverige? Vi vet inte. Men just nu så vet vi inte. Helt enkelt. En annan mobil som hamnar mer i budgetsegmentet, det är en budgetlur som heter Nokia Lumia 1320. Även den på 6 tum, men har betydligt lägre speckar och kostar då endast $350. 5 megapixlar i kameran, 1 gig RAM, 8 gig lagringsminne, men den här stöder också ett micro SD-kort. Sist och absolut inte minst på något sätt så är det Windows Phone, alltså en ny tablet i alla fall från Nokia som är på 10,1 tum men har en upplösning på 1920x1080, så 1080p då egentligen. Windows RT kör den här enheten, vilket ni alla vet då betyder att man inte kan köra Windows-appar i vanlig ordning, utan det är mer eller mindre ska man säga Microsofts iPad-operativsystem egentligen. Du kan inte bara ta vilket program som helst och köra på den. Det är samma processor som är 1520 och priset sägs landa på runt $500, men då ingår också 4G och LTE. Och som jag sa, svensk lansering är tyvärr okänt på de här produkterna, Jesper. Ingen av oss är en stor Windows Phone-användare. Finns det någonting av vad jag har sagt, Jeppe, som kan få dig att ändra på den inställningen? Ja, alltså... Nej, det är det inte. Jag är nöjd där jag befinner mig. Men varför släpper Nokia nya saker?
Ska det inte stå Microsoft i hörnet på de här pryttlarna? Men det är väl som det att det finns en cykel på något år på att utveckla en produkt och man kanske inte bara bryter den mitt i för att de byter namn utan lite som... Men då är det här liksom Migo N7-an hamnar liksom eller, i kläm. Eller Motorola som släppte några Razer-mobiler även för att Google ägde dem. För de sa att de är så långt i sin cykel man bryter inte bara dem utan ja, nu kör de vidare på det helt enkelt. Sen är det här säkert väldigt trevliga enheter, det tvivlar jag inte på. Vi kan väl se om vi eller Array.se får in några som vi kan fingra på lite och få en känsla för det. Vi båda har ju våra första, vad är det första Lumia-mobilen vi har här? Ja, någonstans. Precis. Ja. Den kan ha säkert raritetsvärde, en vacker då. En vacker då. Mm. En vacker då. Så att, ja, jag brukar säga själv om detta, jag kan tänka mig att många som lyssnar på showen är nyfikna på vad Nokia presenterar. Och det var väl egentligen grundbultarna i presentationen. Jesper? Ja, där börjar jag med en god host. Ja, gött. Vet man att du lever. Ja, precis. Då ska vi bara scrolla ner. Jo, vi ska prata om Twitter hashtag music eller Twitter music. Det är så att Mike Isaac på All Things D, han påstår att flera källor inne på Twitters kontor bekräftar att man starkt överväger att lägga ner deras tjänst music. Intresset har varit extremt eller till och med oerhört svalt. Tjänstens öde verkar faktiskt nästan redan avgjort. Det finns egentligen ingenting som kan rädda den utan de har väl i princip, det är bara själva liksom klubban som ska slås, men i övrigt så verkar det som att Music kommer att läggas ner. Och den har ju inte funnits särskilt länge, den har funnits sedan april och då hade den en ganska så stor hype. En hype den egentligen inte lyckats göra någonting mer annat än att bli bortglömd. Och bortglömda saker kommer inte särskilt långt och då är ju frågan, Tommy. Mm. Testar du Twitter Music? Alltså det roliga var att jag tänkte testa Twitter Music men insåg att nej är svaret på den frågan. Men jag vet inte varför jag inte har gjort det. Jag går till music.twitter.com och så ser jag vad som händer. Just nu händer ingenting. Men det är svart. Inget händer. Ja, nu kom det. Jaha, och så kan jag välja lite vad som trendar just nu. Det är alltså ett socialt sätt att upptäcka ny musik. Något man i dagens moderna tid skulle kunna tycka var en alldeles fantastisk smart grej. Men ja, nej. Men nej. Det, jag vet inte. De måste ha gjort rätt sak alldeles fel. Ja, någonstans. För att idén är ju skitbra att man aggregerar vad folk... Det är väl här hashtag now playing. De samlar upp och säkert lite annan algoritmik som gör att de kan plocka upp låtar som spelas. Men det känns ändå som att... Fast mitt problem är, jag tror så här, om jag går in på charten just nu så är det Justin Bieber, Lady Gaga, Katy Perry, Miley Cyrus, Chris Brown eller Golding och Justin Timberlake. Och det, bara där har de tappat mig liksom. Men det här upptäcker jag ingen ny musik. Nej, det är ju samma musik. Det är som att lyssna på topp 40 för att upptäcka nya artister man aldrig hört talas om. Ja, men exakt. Och då funkar ju onekligen Spotifys radiofunktion mycket bättre. Spotta in, ska jag inte säga. Men kasta in några artister som du gillar i en playlist och tryck på radio. Och vips så kommer du få andra som är liknande. Det är mycket bättre sätt att upptäcka musik. Och det låter ju som på ditt ämne som att Apple, inte Apple utan, det är mycket Apple nu. Att Twitter själva insåg att, okej, det kanske inte var en sån jättebra idé rent praktiskt. Gör om, gör rätt. Jag menar, de har ändå lyckats med en ganska konstig tjänst som är fortfarande svårt att förklara i form av Twitter. Men bara för att man är duktig på en sak en gång betyder inte att man är duktig på en annan sak en annan gång. Och det kommer jag komma till mer i ett annat ämne lite senare. Men ta oss vidare. Det ska jag göra. Men någonstans så är det väl så att man kan ju inte blame them for trying. Någonstans så är det ju helt rätt av dem att prova lite nya saker som använder den data som Twitter faktiskt ger dem. Funkar det inte så ska man också lägga ner och det verkar ju vara det som står på agendan här. Så är det. Vi har kört ungefär någon halvtimme nu tillsammans. Det innebär att det är hög tid att prata om veckans forumtråd. Men innan vi går in på det så ska vi faktiskt gå ifrån ordinarie schema här och faktiskt påpeka det faktum att det är bara klämtande dagar kvar, Jesper. Till det är dags. Nice. Dags för oss att ta en öl tillsammans med er. Det är nämligen den 2 november 2013 så är det högtid för Slashat Meetup på Monks Bar och Café i Stockholm. Nu finns det två Monks i Stockholm. Det ska jag ha jävligt glad för er. Och vi ska till den som ligger på Wallingatan, Jesper. Just det. Som ligger inte så långt ifrån centralstationen.
Exakt så. Så att, och som vi har sagt, 19.00, det är väldigt oarrangerat detta på något sätt. Så kom inte lite förvänta er att det änglar kommer sjunga i kör när ni går in. Det är inget sånt, utan det är en pub-meetup. Jag, Jeppe, Johan och Magnus dricker öl där. Vill ni komma och ta en öl med oss så är ni hjärtligt välkomna. Vi har rekvirerat ett rum på ungefär 25 sittplatser. Det låter som att kom någon om ni vill. Men vi har 25 möjliga platser åt er. Men det har vi inte, utan det är en bar liksom. Kom och sätt er, ta en öl, kom förbi, ge oss en high five. Säg inte mer än så. Angående high fives. Så får vi tillsammans göra någonting. Jag vill ju så gärna berätta vad vi har planerat. Tommy, tyst nu. Ja, okej, jag är tyst. Men öl kan man dricka, naturligtvis. Det kan man göra, Jesper. Ja. Ja. Mycket bra. Och har man tur så är det faktiskt så att jag kanske sjunger lite framåt småkvällen, Jesper. Man vet aldrig. Men det är trevligt på sitt sätt. Och sen då så finns vi även tillgängliga. Vi finns på GameX under dagen, så att säga. Så är det så att ni vill komma och high-fiva där på GameX, då får man göra det också. Det går alldeles utmärkt. Vi har på oss våra t-shirts i vanlig ordning. Ser ni oss, var inte rädda. Kom fram och säg hej. Herregud, när ni lyssnar på oss i 241 veckor, eller vad vi uppe är nu. 240, ja, det sa du faktiskt. Så är det klart. Nu kopplar det, Jesper. 32 minuter in, 240 ja. Volvo. Ja, men vi har redan avhandlat Volvon. Ja, men jag tror bara att du bara sa någonting. Jag säger aldrig någonting utan någonting. Det finns alltid en baktanke. Precis. Jesper. Så kom upp dit och säg hej. Det var inte veckans forumtråd, utan veckans forumtråd kommer här. Det är vår vän Jonasson, magnusjonasson.com, som vecka ut och vecka in gräver fram en extra intressant topic ur vårat fantastiska forum, som ni hittar på forum.slashat.se. Den här veckan så är det användaren Kronvall som behöver hjälp av oss att hitta en billig och bra övervakningskamera med webbgränssnitt och wifi-stöd. Den ska kunna spara bilder i molnet, som till exempel Dropbox eller Amazon eller liknande webbtjänst. Har du tips, knep, knåp, produkter du vill rekommendera, så är det hög tid för dig att gå till forum.slashat.se. I kategorin datorer och hårdvara så hittar du topiken wifi, webb, övervakningskamera med cloud storage. Kan väl nog intressera de flesta, i synnerhet husägare, att ha en liten wifi-enhet som sitter och tar bilder. Man vet ju aldrig vad som kan hända. Nu låter jag som att jag pratar om terrorism och att allting kan hända, så är det inte. Men Jeppe, du har inget behov av en wifi-webb-övervakningskamera hemma? Nej, det har jag inte, och därför har jag heller ingen riktig input på ämnet. Jag vet att våra Synology-NASar har stöd för IP-kameror för tillgång via moln och sånt där. Så att sitter man på NAS så kanske man ska se vad den har för stöd för pryttlar innan man börjar browsa. Det kan ju vara mitt lilla tips. Tips från coachen. Och även jag där, jag har intresset av att följa tråden, men tyvärr inte så mycket input i det avseendet. Men det är inte våran poäng heller. Vi ska inte sitta och förklara i podcasten vad man kan göra med forumtråden, utan poängen är att belysa den så ni studsar iväg dit och faktiskt hjälper våran vän Kronvall. Och kanske hjälper er själva genom att få lite mer information runt omkring wifi, webb och övervakningskameror med cloud storage. Mitt tredje ämne för kvällen, det var det jag pratade lite om, som jag kanske lite luddigt förklarade också. Det är att Google har släppt ett nytt initiativ som heter Project Shield, som ska skydda sajter mot cyberattacker. Vad man kan säga, alltså, det är ett gratisskydd från Google som gör att du skyddar din sajt mot DDoS-attacker, eller mot distributed denial of service-attacker. En DDoS vet ni alla vad det är, jag förklarar det för pedagogikens skull. DDoS är när ett botnet i vanligaste fall skickar sån stor mängd trafik mot din sajt att sajten hoppar upp och ner eller lägger sig på rygg och visar mage och säger att jag orkar inte mer, jag kan inte servera mer trafik än så här. Ungefär det som hände med Array.se efter ett Apple Live-event. Lite samma teknik där, fast då är det människor som går till sajten. Och vad Google egentligen gör, det är att de ger de här sajterna möjligheten att lagra en cached version av sidan hos Google. Så om Google märker att wow, slashat.se har gått ner, så kommer de ta över och börja leverera den sparade versionen av sajten, hur den såg ut för bara några sekunder sedan egentligen, medans attacken pågår. Och det ska mycket till om det ens är möjligt att fälla Google när det gäller DDoS-attacker. De brukar kunna skaka av sig det ganska enkelt, de attackerna.
Och alltså de exemplen som de tar, detta är ju inte för slashat.se, utan de exemplen de tar, det är huvudsakligen sajter som delar ut data som olika regeringar runt om i världen kanske inte vill ska finnas kvar. Det fanns ett exempel som jag slarvade och inte skrev ner här, men det var någon sajt där man kunde beräkna om Syrien skickar en missil från en punkt, så kunde sajten räkna ut i vilken radie som missilen kunde träffa. Eller något sånt där. En sajt som syriska, tror jag det var. Kan blanda ihop länder här. I alla fall, regeringen i det landet didosade sajten, så den försvann från nätet. Den hette någonting väldigt speciellt. Det finns i show notes och allt detta. Och en typ av sån sajt skulle Google kunna hjälpa att ligga uppe, för de tror på det fria ordet på nätet och hela den konkarrongen. Så att det är mer riktat åt informationssajter än WordPress-sajter eller dynamiska sajter som beroende av en databas där mer statisk information. Men jag har skrivit det här spontant, men gilla har jag skrivit, Jesper, om detta. Det är väl ett bra initiativ? Ja, absolut. Det är också bara en sak i ledet, att skydda saker och ting. Och då får de stora spelarna hjälpa till. Mm, ja, men någonstans. Och framförallt när Google har både bandbredd och hårdvara över, så tycker jag definitivt att de kan dela det. Sajten som jag pratar om, eller exemplet som Google själva ger, heter iMyta. Som är en sajt som varnade syriska invånare när en skuddmissil avlossades och kunde räkna ut ungefär vilket område som missilen skulle landa. Sajten gjordes av Dalshad Otman, som är en hacker och en syrisk aktivist. Och den togs ner av den syriska regeringen i juli genom en DDoS-attack. Och den sajten kunde ha varit kvar online då, genom det här skyddet. Förmodligen så är det som Cloudflare eller motsvarande caching-tjänster, att Google plockar en kopia av den så ofta den kan, och sen märker den att mamma-sajten är nere. Ja, men då får ni våran kopia en stund. Så du går fortfarande till samma domän, fast du ser inte att det är någon annan som ger dig datan, och det är Google i det här fallet. De har en stängd stängt test med trusted testers under en period för att se hur väl det funkar, för att sen misstänka att släppa det fritt eller erbjuda det till, ja, tänk Läkare utan gränser och liknande sajter som kanske också behöver den typen av redundans om någonting stort händer och de sajter måste vara uppe för att kunna svara på trafiken. Nej, det är svårt kanske att komma med något bra här. Det är väl bra att gilla. Jag kör också gilla plus hashtag gilla. Min fästmö satt på ett flyg, eller om det var någon kompis till min fästmö som satt på ett flyg, där två ungdomar pratade i hashtags, Jesper. Ja, det är ju det nya nu, och jag tror till och med att det finns en SNL-sketch med Timberlake där de också, eller någon sån Jimmy Fallon-sketch med Timberlake där de bara snackar hashtags, och det är väldigt roligt för att det är ju sant. Är det det? Jag kanske rör mig för lite bland ungdomar. Min dotter är bara 2,5. Men hon hashtaggar inte för övrigt. Inte än i alla fall. Nej, men det kommer. Ja, det kommer. Ja, jag får helt enkelt röra mig i yngre kretsar lite. Jag får dra till något högstadie och snacka lite med ungdomarna. Så jag ser hur de pratar. Jag vet ju aldrig. Nej, det är sant. Take it away. Ja, då ska vi prata lite om PS4. Vi här i Sverige vill ju tro att PS4 har ett uppenbart övertag, eftersom den nu kommer att hinna lanseras i god tid innan Xboxen från Microsoft kommer. Jag tror att Xboxen kommer väl, har de ens spesat datum, eller har de bara sagt början på nästa år? I Sverige början på nästa år, i UK mitten på november, men inte helt fel. Just det. Men i Sverige så kommer Xboxen sen, och PS4 den kommer mycket tidigare, den kommer inom en månad. Och det tror vi, det baserar vi informationen på, att då kommer PS4 ta hem det här. Men det är ju fler faktorer som spelar in än att vara först, för att man måste också ha någonting att komma med. Det räcker inte med en konsol, det måste ju finnas lite spel. Och i den här veckan så har det rapporterats att ännu en av lanseringstitlarna till PS4 inte kommer att finnas redo. Och i det här fallet så gäller det det sociala bilspelet Drive Club. Det var ett stort dragplåster när PS4 presenterades. En lite begränsad version av spelet skulle ingå vid lansering. Men nu har det då pushats
pushats till 2014 och det är med mindre än en månad kvar till lansering. Det här var egentligen den första stora exklusiva titeln för PS4 som presenterades. Och jag sa inte det är ännu en utav lanseringstitlarna, för den andra, Watch Dogs, är ett väldigt, väldigt uppmärksammat spel så här i förhand. Var också ett av de absolut stora dragplåstren till PS4. Den har också puts fram till slutet av 2014. Det är en ganska stor push. Och det måste ju svida. Jag får lite sådana Gran Turismo 5-vibbar som tog, jag vet inte hur många år innan det till slut dök upp, och då hade alla tröttnat eller glömt bort det. Jag kommer inte ihåg. Det föll i glömska på något vis. Finns det Vaporware? Nej, det finns inte. Det är för hög prestige för att få ut det. Jag vet inte exakt på vilken nivå Drive Club ligger, men Watch Dogs känns ju som en AAA-titel. Den måste ju bli klar. Jag vet inte om du har sett trailern för det, men det är ett ganska så avancerat spel, ganska fräckt spel, som verkar svårproducerat. Och den som väntar på något gott, brukar man ju säga. Och i det här fallet så kanske man önskar att de inte stressar. Men visst är det surt att få det framputt ett år. Det är en deadlines-förlängning som få människor kan tycka känns helt okej. Okay. Speciellt om man står där och är beredd att köpa den på lanseringsdagen för att lira något spel. Så att vara först är kanske viktigt, men inte så viktigt om inte de här riktigt fräcka titlarna finns på plats. Mm. Mm. Så det är lite farligt här. Ja, någonstans som du sa, det känns kanske som att det blev ett skrammelkrig på något sätt, och det gjorde att, jag vet inte, det är synd, det är jättesynd, för att de som har förbeställt en PS4 på löftet om att Watch Dogs kommer hit det datumet blir minst sagt besvikna. Och som du sa, det är okej, okay, kanske om det läggs någon månad eller två, det kan man väl leva med, men ett år framöver, det känns hårt, det känns förbenat hårt på något vänster. Jag vet inte vad det är. Jag borde kanske vara mer entusiastisk över Next Gen, men jag vet inte. Jag har fortfarande flera spel på Current Gen som jag inte har spelat igenom, som jag vill spela. Jag kanske till och med klippt med en PS3 för att prova lite den världen och bara njuta av den ett år istället. Mm. Och sen, ja. Nej, jag vet inte, jag är inte lika... Sen är man är ju sönder. Nu ska jag ju köpa både en iPad mini och en ny Retina MacBook och allting, för att det har precis kommit. Och i och med att när jag sovit lite på detta så kommer jag inse att jag köper ingenting av det. Det ligger något i det. Man kanske med tiden tappar intresset på något vänster. Faktiskt. Ska vi se, blir det jag då, Jesper, va? Det blir det. Jag lovar ju att recensera Aviate för er goda vänner, lite lätt och ledigt. Aviate, ni har säkert hört talas om det. Det är onekligen en väldigt, väldigt populär launcher. Väldigt enkelt sagt, en launcher som funkar för Android. Ni som inte är i Android-världen så kan jag berätta att en launcher är en app som är, tänk i Springboard för iPaden, att den iOS, att den ersätter hela desktopen på din mobila enhet och gör om allting egentligen så det ser ut som du vill ha det. Och det som gör Aviate så intressant, det har varit mycket buzz runt omkring det, man har läst mycket om det och det har varit så här, ja, jag har inte brytt mig så mycket om det för att jag kör bara Nova Launcher och är jättenöjd med den. Men så var det att jag fick tillfälle att få en betakod för att prova den, och då inser jag att det här, först, det här, jag är ju rolig, Jesper, först så installerar jag, tittar och tar bort. Ja, det var inte som jag ville ha det. Men så tänkte jag efter att, vänta lite nu, Tommy, du är ju så jobbig människa att du är så hemma att ha om liksom. Att, ja, men det ska se ut som jag vill ha det, annars är det fel på det. Nej, jag ger det en chans. Så nu har jag kört Aviate i några dagar, och det är ett förbannat smart sätt att organisera upp hela sin smartphone-upplevelse egentligen. Och vad de har gjort som är unikt, det är att de istället för att ha det här myriaden av appar i din app drawer egentligen, så har de inte begränsat, men de har kategoriserat dina appar i så kallade collections. En collection kan till exempel heta social, och i den så automatiskt då så hamnar appar som Instagram, Facebook, TweetDeck, Twitterific, eller inte Twitterific, men motsvarande Twitter-appar. Alltså allting som är sociala appar hamnar i en collection. Jag har en collection som heter Entertainment, där jag har VLC, YouTube, Netflix, Books och annat. Sen så är det en som heter Music, där automatiskt Audible, Spotify, allting hamnar i collections. Sen så kan du alltid swipa längst bort till höger, så får du alla appar som du kan komma åt dem som vanligt då. Men vad den här gör nu då, som är lite intressant, det är att den byter, inte utseende men funktion under dagen, genom att hålla koll på vart du är någonstans typ. Så nu är det kväll.
då har den satt följande appar front and center. Alltså de appar jag använder på kvällen har den lagt i den collection som heter Nighttime, som jag använder vanligtvis på kvällarna. Till exempel alarmklockan ligger längst fram, för den brukar du pilla på Tom innan du går och lägger dig. Och det gör jag ställer ju larmet på kvällen. Jag brukar kolla på Instagram innan jag går och lägger mig. Och då ligger Instagram där som en av de apparna du vill använda just nu. Dels så lär den sig, men så är den också väldigt duktig på att visa dig information som du behöver som är aktuell just nu. När jag kommer till jobbet så byter den ut det spacet, och när jag kommer hem igen så byter den ut det spacet och de apparna jag vanligtvis använder. Mailar den också. I de här sammanhangen. Och det är, jag tänkte jag skulle visa den i skärmen här, men det ger inte så mycket, inte ens ni som kollar på slashat.tv, utan gå till getaviate.com och kolla på videos där. Och jag skrev lite skämtsamt till dig, Jesper, att prova inte Aviate. För den här launchen skulle kunna få dig att byta från iOS. För att den är briljant i all sin enkelhet. Och det är verkligen ett nytt sätt att använda smartphonen. Och jag gav den, som jag sa, jag gav den en chans att verkligen prova. Och jag kommer nog inte byta bort Aviate. Den är ganska buggig, tyvärr. Vilket är synd. Men det är en stängd beta, så jag får leva med att den är buggig. Men det här är sweet, Jesper. Ja, jag har bara sett bilder på det och konstaterat att det ser bra ut, men dess funktion har jag liksom inte mer än, kan jag bara gå på det du har sagt. Det låter ju trevligt, sen kanske inte launchen är mitt stora problem med Android-plattformen. Är den bara för Android? Ja, absolut. Jaha, öppen plattform, my ass. Eller vad menar du? Den är bara för, launches finns jag, ju bara jag på Android. Jag försökte mig på ett öppen plattformskämt här, men det är, nej. Ja, okej. Okay. Fair enough. Nej, strunt i det. Nej, sen men... Bara, någon skriver i chatten här, det finns inga widgets. Jo, det finns absolut widgets. Och widgets byts också ut beroende på vad tiden är på dagen. Eller på dygnet. Vilket är intressant. Det är snyggt. Jag tror att det kommer bli vanligare att saker och ting anpassar sig. För jag menar, människor är rätt så rutinmässiga. Att det finns, det finns hur mycket potential som helst att ge dig rätt information. Så att informationen är redo när du behöver den. Ja, men någonstans att den är din assistent, lite som Siri är, att schedule a meeting for tomorrow at 10 och så gör den det. Men jag gillar det. Sen så har den begränsningar. Till exempel, du kan inte skapa egna collections. Jag vill ha en collection som heter People, till exempel. Där vill jag lägga en direct dial till Jesper, en till Helena som är min fästmö, och en till jobbets växel. Att man bara kan trycka på en knapp, det går inte att göra. Men jag misstänker att det kommer att komma efterhand, för det är en sån viktig grej för mig att ha. Men jag var förvånad över hur inskränkt jag kan vara i min tanke att nej, men det här var inte alls bra efter 5 minuter. Men så när jag verkligen gav mig chansen att prova den, så inser jag att det är precis så här jag vill arbeta. Det är exakt så här jag vill att en launcher ska funka. Den är till och med så smart att den hookar in i ditt till exempel Foursquare, eller Goala finns inte längre, men Facebook check-ins. Och den gör att om jag checkar in på till exempel gymmet, så kommer den ta fram de apparna som jag behöver ha på gymmet och lägga längst fram. För att nu är du på gymmet, Tommy, då vill du kolla på Netflix och du ska träna. Eller lyssna på musik. Och det är så smart upplagt. Projektet är från 2 ex-Google-anställda. En tror jag var delansvarig för Google Play-plattformen. Och den andra killen var mobilutvecklare. Som är grund, alltså de som har gjort Aviate från början. Och nu är de ett stort team som jobbar med det. Så att jag hoppas att inte Google köper upp dem och lägger ner dem. Likt Sparrow. För att det här är riktigt nice. Så att säga det. Ja, i alla fall. Jag ska inte gå för långt in i detta. Det var bara en Tommy recenserar Aviate för Android. Jag kan väl säga att jag har en betakod att lämna ut. Så den första som mailar till Tommy @slashat.se får en Aviate beta invite. Det är ju tråkigt för er som lyssnar på podcasten i efterhand. Men väldigt, väldigt kul för er som sitter i chatten just nu och vill ha en invite. Så första mejlet som kommer till mig får en invite. Medan du sitter och reloadar din inbox så kan jag glida över lite på. Jag känner att jag har ett visst speltema över mina ämnen här idag. Det är så att medan ID Softwares John Carmack är lite mer skeptisk till om Valve faktiskt kan upprepa sin Steam-succé med Steam OS, den här Linux-baserade spelplattformen skulle vi kunna kalla det, så är i alla fall DICE, eller anställda på DICE, svenska DICE, desto mer positiva.
Speciellt om de skulle kunna tänka svara med och leka frågetecken, det vet man inte. Men det är Lars Gustafsson, Creative Director på DICE här i Sverige. Han påpekar att Xboxens fäste på marknaden kan ju spåras egentligen hela vägen tillbaka till ett enda spel, och det är Halo, ett stort exklusivt spel som satte fart på Microsofts konsol, och att det är egentligen det enda som behövs för att Steam OS ska kunna få ett grepp. Och det är egentligen allt som behövs för samma effekt, är ett spel som motiverar dig att ta dig till den här plattformen. Sen så går det i och för sig inte Lars så mycket, det här är en intervju på Polygon för övrigt. Han går inte in i detalj om huruvida DICE tänkte ge sig in här, men det känns som DICE eventuellt skulle kunna sitta på den sortens spel som verkligen fick igång Steam OS. Sen om Steam OS har tillräckligt mycket... Alltså Steam OS är ju... Om vi ska dra Apple-paralleller, Steam OS är som Apple TV fast tvärtom. Det här är en mjukvara, rätt mjukvara utan hårdvara, som kommer att byggas på hårdvara som redan används idag för att bygga datorer för att spela. Så frågan är om man kan få det att bli en succé. Men en sak är ganska så säker i alla fall, för att få en plattform att lira igång ordentligt, är ju ett riktigt stort spel. Sen, alltså man får ju drömma lite. Tänk om DICE kunde fixa över vet inte, Battlefield 4 till Steam OS. Då har vi en bra start på en tredje konsol i kriget, och då räknar jag medvetet inte in Ouya eller Oido, eller hur kallar vi den? Oj då. Alltså jag kan spräcka hål på din bubbla direkt, Jesper. Battlefield kommer aldrig släppas i SteamOS. Nej, det var ju tråkigt att höra. Men någon annan stor ny satsning, jag vet inte. De har ju regeln. Problemet är att EA är ju publicister och äger DICE, och de har ju sin egna Origin-plattform där de distribuerar alla sina spel. Det är som Steam fast det är ägs av EA istället. Och de kommer aldrig tillåta det att köra på SteamOS. Finns inte ett enda spel som finns på båda plattformarna? Ja, det gör det säkert. För problemet är att det handlar om publicisterna. Alltså vem det är som i slutändan publicerar ditt spel. Och vilka avtal de har. Och det ligger ju i EA:s absoluta intresse att alla spel ska hamna på Origin. Som är deras Steam-kopia. Deras största intresse är att tjäna så mycket pengar som möjligt. Och det är... För om det är så att de inte vill finnas på andra plattformar, det är då man hamnar i en situation som till exempel HBO, som har blivit omsprungna av Netflix, för att Netflix tar en lite mer öppen approach än HBO, som inte vill licensiera sitt material för de har en egen plattform. Så att jag tror att klimatet för hur man levererar spel kan ändras snabbt. Poäng, och även precis som chatten påpekar att EA har ju faktiskt släppt spel i Steam, och det stämmer alldeles utmärkt fram tills den dagen de släppte Origin. De tjänar mer pengar på att du hamnar i deras ekosystem av spelköp, att du ska köpa på Origin snarare än att du köper på Steam. Men skillnaden är också att om du tänker att Steam OS tar fart, då är det en konsol precis som Microsoft Xboxen, Playstation. Ja, det finns en poäng där också, naturligtvis. Det är lite som att Microsoft-appar hamnar i App Store. Det är en bit som ska betalas till Apple. Man är beredd att ta den ekonomiska smällen för att man vet att det finns att tjäna. Okej, det köper jag. Och grejen är som så här att alltså Steam OS måste bli så monstruöst stort att EA ska välja att gå till den plattformen. Battlefield 3 finns ju inte i Steam till exempel. Nej, det är sant. Och grejen är så att de hade sålt massa kopior av Battlefield 3 om det hade legat i Steam. Men de valde att nej, det ligger bara i Origin. Vill du spela Battlefield 3 så använder du Origin. Så enkelt är det. Så ska jag ut min mobil också. Jag känner mig nöjd så. Jag har bara lite fundering där runt om. Jag är lite orolig för Steam OS. Just av den anledningen att det kräver att tillverkaren eller spelutvecklaren faktiskt lägger tiden att göra en Steam OS-version av det. Jag tror att Valve måste undra om Valve har kapitalet som behövs för att investeras för att göra Steam OS så stor och attraktiv att de blir citationstecken en App Store som Apple är. Det är värt för Microsoft att ta den i prutten och lägga upp sina appar så den ligger i App Store, för att det är så mycket försäljning som pågår där. De måste nå upp till den punkten väl, och jag tror det kan bli tufft i dagens marknad och bransch. Enda anledningen att jag har Origin installerat, det är för att Battlefield 3 bara finns på Origin.
liksom, det finns inget alternativ att spela det om du inte kör Origin. Och det spåret. Siffror på storleksskillnaden på Origin och Steam, för jag får ändå känslan av att Steam är ohotat absolut största spelleveransplattformen som inte är inbyggd i en konsol. Jag är osäker på det, Jesper. Det beror helt på hur du räknar på det. För att jag säkerligen så om du ser till antal spel som är publicerat på plattformen. Men ser du på rena pengar, alltså de titlarna som är Origin-exklusiva, det är mastodont-titlar. Battlefield 3, SimCity, Dead Space 3, Mass Effect 3, som bara finns på Origin. Så att om vi pratar rena pengar så vet det gudarna. Jag tror att det säljs ett och annat spel på Origin. Ja, jag hittar siffror på att det går rätt bra. Rätt bra för dem. Jag hittade det senast, när jag är ett år gammal, då hade Steam 50 miljoner och Origin 30 miljoner användare. Det är ingen förkrossande seger på något sätt. Nej, och jag tror att situationen kommer bara bli värre nu. Just bara för att Battlefield 4 kommer bara finnas på Origin. Det är ingen snack om det. Men som en gång helt enkelt på hur stor roll det spelar med stora titlar. Absolut. Och som Sheikh Jerbouti skriver i chatten här, men när väl Half-Life 3 släpps från Valve så kommer ju Steam OS sälja som smör i solsken, och det har han ju helt rätt i. Ja. Vi ska inte gräva ner oss för djupt i det, och vi har tiden rinner iväg från oss, och jag har mitt sista ämne. Kör hårt. Tack så mycket. Och det är en liten kortis. Jag vet inte, kanske borde vänta på de här två ämnena. Men David Pogue lämnar New York Times för Yahoo av alla ställen. Ni vet ju det, att bara några år sedan så satt vi här och fnittrade lite när vi pratade om Yahoo och tänkte att ja, en AOL är det närmaste. Men nu är det faktiskt så att Yahoo börjar få traction, som det kallas för på amerikanska. Marissa Mayer gick ju från Google raka vägen till Yahoo, sparkade upp och sparkade ner och såg till att faktiskt få företaget att bli relevant igen på den nivå att, alltså, sen också, förstå mig rätt, Yahoo har alltid varit relevant. Även för att vi tekniknördar inte tycker att det är en Google eller en Apple, så har de fortfarande ägaren av världens mest populära, till exempel ungdomsskallesajter som heter OMG till exempel. De är extremt relevanta i många andra sammanhang, men kanske inte sammanhang som intresserar oss. Och det var förmodligen det som Yahoo själva insåg och behövde ha någon tech-evangelist egentligen upp i ledningen. Och det är ju Marissa Mayer ett bra kort. Hon är extremt kompetent som ledare, och kommer från Google, har bra teknikbakgrund. Tjej, det ska inte spela någon roll, men jag tror att det hamnar automatiskt på plussidan på något vänster. Och hon har gjort bra grejer i sin ledning, och jag tror hon har fått Yahoo på rätt köl. Och vad som är intressant nu då är att David Pogue, vi har säkert nämnt honom flera gånger här i slashlat sammanhang, för han är ju kanske den mest namnkunniga teknikskribenten på The New York Times. Jobbat där i 13 år och har nu valt att gå till Yahoo, förmodligen inte helt gratis för Yahoo. Förutom att ha jobbat för The New York Times har han även skrivit för Macworld och gett ut en mängd böcker i serierna For Dummies och Missing Manuals, till exempel OS 10 for Dummies eller Adobe Photoshop 5 Missing Manual och så vidare. Han skriver själv i ett blogginlägg då att han ser Yahoo som en underdog idag, och med Marissa Mayers ledning så är företaget för första gången på rätt köl på många, många år. Till exempel då så har ju Yahoo på senare tid köpt upp både Tumblr och Flickr, eller fel mig, köpt upp Tumblr och återlanserat Flickr och köpt flertalet annan mjukvara. Pogues roll på Yahoo, det kommer att vara att leda utvecklingen av en ny tekniksajt med konsumenter i fokus under Yahoos flagg. Exakt vad sajten kommer att innehålla och erbjuda är han och Yahoo förtegna om. Men man kan väl tänka mig att The Verge och Mashable kanske skulle vara, och TechCrunch skulle vara lite oroliga för konkurrensen som kommer att komma från Yahoos håll. David Pogue är en sån här spelare som han har varit med i så många år. Han kan breaka tekniknyheter långt innan de händer. Det är många gånger vi har refererat till New York Times som källor i saker vi pratar om och slashat. Och det har det nästan bara att göra med David Pogue. Så det är en stor, stor, viktig spelare som går till Yahoo. Och tror att vi kommer gå till tech.yahoo.com med ett år, Jesper, och titta på deras nyheter istället och se som att shit, här, de har ju koll. Det är inte alls omöjligt. Ja. De menar allvar. Och det finns resurser där. Det finns gott om resurser. Och nu känns det
för första gången sedan min internetoskuld försvann, som att Yahoo har någonting på gång. Det har liksom varit en stor båt som har legat liksom bara guppat där ute för ankare, medan alla andra har liksom byggt. Nu har de verkligen börjat planera för vad de vill göra och var de vill komma. Och det händer ju väldigt mycket med det, så Pogge är ju inte enda. Nu vet inte jag hur Wall Street Journal tänker runt det, men Mossberg och Kara Swisher har ju lämnat den tidningen också, så det verkar ändå som det är någon sorts skifte här. Sen vem som har sagt adjö till vem, det är svårt att säga, men det är ändå kul att säga att Yahoo har blivit så handlingskraftigt efter hon började. Så, exakt. Vi kanske inte var negativa till att Marissa Meyer gick till Yahoo, men vi båda tyckte väl att okej, intressant, vi får se vart det här tar vägen. Onekligen så var det en bra rekrytering från Yahoos vad heter det? Board, vad blir det på svenska? Styrelse. Typ. Nej, jag imponeras utan tvekan. Ska vi se nu, Jeepen, vad säger du, kompis? Ska vi avrunda den här kvällen kanske? Det känns nästan som det börjar bli dags. Vi har ju bara de här två små sakerna kvar, Tommy. Just det. Jag kan börja med den första lilla saken, och det är det faktum att vi har ju pollar varje vecka. Vi har säkert många nya lyssnare med oss här ikväll som inte har lyssnat innan live, eller kanske ens lyssnat på oss överhuvudtaget. Och varje vecka så kör vi pollar. Förra veckans poll, frågeställning helt enkelt, var: vilken skärmstorlek på mobil föredrar du? Runt 4 tum vann med 176 röster till lika 50%. Runt 5 tum, 143 röster på 41%. Tredje plats, runt 6 tum, 25 röster. Och sist och minst i det här avseendet, och i alla avseenden, 3 tum på 7 röster på 2%. Vi brukar ju inte få svara på pollarna själva, men vi var nästan inne och fingrade lite på vad vi skulle svara den här veckan, Jeppe, va? Ja, jag... När jag föredrar, så jag menar, jag fick ta 5. Inte för att jag vill ha en 5-tummare, men jag skulle kunna tänka mig det här 4-6-4-7 någonstans. Det är ett ganska så trevligt format. Och då avrundat till närmaste så hamnar det på en 5. Ja, och jag är väl där omkring också. Någonstans runt 4,5 tycker jag är fint. Där någonstans. Och då röstade du på? Jag tror jag tog 4. För det finns även 4,3 som jag anser är en ganska trevlig storlek också. Så att jag tror jag valde 4. För att det är spannet, så att säga. Säg så här, närmare 4,5 än 5. Om du fattar. Okej. Okay. Så det blev liksom mer åt det hållet. Så att 4 för min del. Så jag var väl med i majoriteten där. Veckans poll, Jeppe. Ja. Den är en sån liten godbit vi har nästan kommit på. Varför har vi inte kommit på den tidigare? Och den kommer väl från våran veckans forumpolls förslag från forum.slashat.se. Det är så att man kommer på en lite nördig sån frågeställning vi bör ställa till våra lyssnare. Då är det naturligtvis forum.slashat.se man ska in på och föreslå det i den tråden. Och denna veckans poll då, den som gäller för den kommande veckan, är: på vilken plattform konsumerar du främst vår podcast? Och då har ni alternativen Windows, OS 10, Linux, Android, iOS eller annat. Så in och svara. Fast det är redan folk i chatten som funderar om man konsumerar 50-50. Det gör du inte. Det gör du inte. Gör du det, så då får du provmäta det under en veckas tid. Nu har du ju bara ett avsnitt att testa med här. Men fast det är ju ganska bra med bara ett avsnitt, för det är ju 100%. Du vet, om jag står i snackshyllan och ska välja snacks, och jag inte vet riktigt vilken jag vill ha. Jag vet ungefär vilken av två jag vill ha. Jag kan inte bestämma mellan två. Kör en snabb Oledoledoff. För ju närmare man kommer slutet på den, desto säkrare, desto tydligare blir det vilken man vill den ska hamna på. Så det är bara att utmana sig själv här, så ska man nog hitta sin föredragna plattform för att konsumera våran podcast. Eller så ska du interagera med dina medmänniskor och bara suga tag i personen bredvid som du inte känner i butiken och säga: ska jag köpa den eller den? Så svarar förmodligen personen blir lite överraskad att ta den. Okej, tack, säger du. Så går du bara därifrån. Men jag har ju alltid rätt. Nej, men då har du liksom lagt det outsourcat på plats och så gjort en människa glad och kanske lite förvånad. Och så har någon skylla på. Exakt, det var den jävla kärringen i butiken som sa åt mig att köpa den här, älskling. Jag kan inte hjälpa det. Jävla kebabhallon. Nej, det är ingen bra ostbåge. Det är roligt med konstiga crossovers.
till exempel Doledoff ska den ju heta naturligtvis. Jonasson är snabb göteborgare i chatten här, det är bra. Ja, han är skön den lilla gubben. Ja, det är bra. Som vi sa, det har varit inte, kanske inte en rörig slashat, men väldigt Apple-orienterad slashat den här kvällen. Vi försöker ju vara lite, lite snälla att inte prata för mycket Apple-event i showen, det ni har hört nu den senaste timmen. Men det blir alltid lite extra. Man kommer lite från en high, så att säga. Vilket jag gör även från Google-event. Så att, kom nu inte att bråka om att det är Apple-fanboyism här. Ni känner mig bättre än så. Jeppe däremot, maybe a bit. Maybe a little. Jag förstår om folk har den åsikten. Och du respekterar. Det tycker jag är bra med dig, Jesper. Så vi nämnde innan där saker ni har missat och kanske vill läsa igenom lite noggrannare just runt om Apple-eventet, så rekommenderar vi som alltid våran systersite array.se som redan nu har monsteröst mycket artiklar från kvällen. Jag förstår inte hur de orkar och hinner och kan skriva så mycket så snabbt. Och ni vill fördjupa lite runt omkring det. Jag och Jesper, vi ska fördjupa oss i en säng, tänker jag, men först ska vi lägga upp showen. Men tack och bock och bok till dig, Jesper. Ja, tack själv, och det har varit en trevlig, trevlig rapportafton. Nu ska vi börja kasta pengar på skärmen, Jesper. Nu, jag har ju redan kastat färdigkastat stora delar av nästa års semester är redan bortkastade här. Älskling, det blir ingen semester. Men vi har en iPad Air! Kan du se en pixel? Nej, just det. Totally exakt. Totally. Ta hand om dig, ta hand om varandra, ta hand om er, så syns vi nästa vecka. Ha det gott! Adjö!